Hej och välkomna till en ny video. Om du är ny här så heter jag Hanna Borén. Jag är universitetsutbildad nutritionist och på mina kanaler handlar det oftast mest om kost och hälsa. Men jag gillar också att vara personlig och att dokumentera minnen. Så den här videon kommer handla om något helt annat. Det är nämligen så att jag är gravid, som ni kanske ser. Lite svårt att dölja nu. Mm. Och det börjar bli stormage alltså. Ja, verkligen. Jag kan ju fortfarande inte förstå att vi har sån tur och får spela in den här videon. Alltså att vi kunde bli gravida och det har verkligen inte varit något som jag har tagit för givet. Jag har alltid tänkt att jag kanske inte kan bli gravid. Och jag har liksom nästan intalat mig själv det för att jag vet inte, skydda mig själv på något sätt. För att inte bli ledsen. Så jag är otroligt, otroligt tacksam även om jag reagerade med lite rädsla. Och jag är faktiskt i vecka 28 redan när den här videon spelas in och när den kommer upp förhoppningsvis. Mm, det är sjukt. Ja, jäklar. I tredje trimestern. Men i den här videon så tänkte vi prata om och visa våra reaktioner när vi fick veta. Jag vet inte ens hur jag kunde liksom komma på tanken att ta fram mobilen och filma när jag fick veta. Men ja, jag är glad att jag gjorde det i alla fall. Mm. Robin låg fortfarande och sov när jag testade, så jag kände bara att jag måste prata med någon. Alltså jag måste få ur mig det här. Mm. Det har ju gått ett tag nu sen vi fick reda på det. Vi fick reda på det den 29 mars. Idag, vad är det för datum idag? Det här är 4 september. 4 september. Så det är ju snart, vad blir det? Hur många månader sedan? 6 månader sedan. Åh, jäklar. Det är ett halvår sedan alltså. Galet. Jag trodde verkligen inte att jag var gravid när jag tog testet. Min mens var ungefär en vecka sen. Och där tänker man kanske att, ja, då borde du kanske ha förstått att du var gravid. Men nej, alltså sen jag tog ut min hormonspiral var min mens otroligt oregelbunden. Och vissa månader var den typ 11-12 dagar sen. Så liksom en vecka, det var ingenting. Så jag var så här, nej, jag ville typ inte testa. För jag var så här, jag kommer bara bli besviken, det kommer vara negativt. Jag bara sköt och sköt på att testa. För att liksom varje månad innan hade jag testat, det hade varit negativt och så hade jag blivit ledsen. Då sköt jag ju på det, jag kanske mer än en vecka. Ja, alltså det kan ju varit, jag vet inte hur länge. Men till slut så blev det väl att du bara kände att du behövde ta. Ja, för det var ju dags liksom. Jag kände inga symptom alls där precis liksom innan jag tog testet. Vi hade försökt ett tag, så det var inte så här helt från ingenstans. Mm. Så det var ju planerat liksom. Ja, och ni som följer mig på Instagram tänker säkert att ja, men det här är ju old news. Och ja, alltså det var ju ett tag sedan vi gick ut med det där. Vi väntade ändå ganska länge. Mm. För vi ville vänta tills efter rutinultraljudet. Och såklart tills vi hade berättat för alla nära och kära och sådär först, innan vi gick ut med det på sociala medier och så. Mm. Och då hade vi ju tänkt att vi skulle göra den här videon typ i samband med det. Men ja, jag har verkligen inte orkat prioritera YouTube helt enkelt. Det har varit för mycket annat, jag har inte mått 100 hela tiden, så då blev det så här. Men jag känner ändå att vi vill göra den här videon. Mm. Alltså det känns ju jätteviktigt och framförallt kul att dela med sig av reaktionerna. Men varje månad innan det här testet som ni får se nu, som då var positivt, så testade jag och det var negativt. Och varje månad så tyckte jag att jag kände massa symptom. Jag kände liksom molvärk, brösten ömmade. Jag minns inte vad jag kände. Jag tycker jag mådde säkert illa också. Alltså jag inbillade mig så mycket symptom. Och det här var ju säkert bara symptom på att jag skulle få mens liksom. Men började googla massa och ja, men verkligen. Och så fick jag ofta så här småblödningar och jag bara, det här måste vara en nyblödning. Såhär, nu är jag gravid. Alltså jag var så övertygad om att jag var gravid så många gånger när jag inte var det. Och den månaden när jag faktiskt var gravid, kände ingenting. Absolut ingenting. Så jag tror det är därför det kom så himla mycket som en chock. Så jag tänker att jag lägger in först min reaktion som jag har filmat. Och jag kommer lägga in hela utan att klippa den, bara så som den är. Jag tror att jag hade aldrig liksom tänkt på eller förväntat mig någon speciell reaktion från mig själv. Men ja, jag reagerar nog inte som jag trodde i alla fall. Nej. Men det tror jag är viktigt att tänka på, att inte förvänta sig en reaktion från någon. För att man vet ju inte varken hur man själv eller hur personer i ens närhet kommer att reagera. Det är viktigt att bara låta alla reaktioner vara okej. Här kommer den! Det känns typ som att jag håller på att få en panikattack. Jag hade verkligen inte väntat mig det här. Det har gått typ, alltså det har inte gått en minut. Det står ju på stycken att man ska vänta 1-5 minuter. Men det är ett streck där, eller hur? Jag skakar.
men... Jävlar vad sjukt. Åh nej. Och nu blir jag stressad. Jag har gjort massa undersökningar precis och tagit mediciner och jag har gjort MR. Gud, hur påverkar det? Vad fan gör man nu? Hur ska jag berätta för Robin? Han sover, jag hoppas han inte har hört mig. Nej, jag ska inte tro det. Ja, jag reagerade ju typ med panik. Jag blev så stressad över att jag just den här månaden, när det äntligen gick, när vi hade liksom ändå hållit på och försökt, så hade jag gjort en massa undersökningar. Jag hade gjort koloskopi, jag hade gjort MR för min Crohns då, och fått liksom massa konstiga mediciner. Och så jag blev direkt så orolig och stressad liksom, att såhär, nej men nu har jag gjort något som har skadat den här bebisen liksom, det här kommer aldrig gå. För det skulle man informera om. Exakt, för på alla de här undersökningarna, alltså om man var gravid, så var det ju så här, man får fylla i något formulär innan, och då var det ju en fråga så här, är du gravid? Och då hade jag ju tagit nej på alla dem, för jag var såhär, nej men jag är inte gravid. Men då var ju det, bara att det var super, alltså då var jag typ gravid i vecka 3, alltså verkligen såhär precis när man blir gravid. Så det första jag gjorde liksom efter allt det här var ju att ringa till IBD-mottagningen och ringa, jag vet inte vart jag ringde. Överallt. Jag ringde överallt och frågade liksom, och fick prata med massa olika läkare, och de var ju så här: nej, du har inte fått något som ska vara farligt, när bebisen är så liten så tar den liksom inte upp så mycket av dig, för du har ingen moderkaka än, så den har bara den här lilla gula säcken, och den var så här, kommer inte att bli påverkad. Så det var ju skönt, då kunde man liksom slappna av lite mer. Jag ser så liten. Ja, det är för att jag sträcker på mig och du sitter så här. Medan du spelade in den här videon, det här var ju klockan, jag vet inte när det var, kanske 7. Jag kan kolla när det var. 07.03. 07.03 var klockan. Jag låg ju och sov då, gjorde jag. Jag märkte ju att du hade gått upp och liksom sådär, och att du var på toa och sådär. Men visste du ens att jag skulle göra ett test? Nej. Hade vi liksom pratat om det innan? Nej, jag tror att det var för du hade ju sagt dagen innan att du liksom inte skulle göra det. Jag liksom... Jag försökte väl somna om och sådär, men jag hörde ju att du, alltså jag hörde ju någonting, det lät typ som att du hade ont, för att det kan du ju ha liksom på grund av Crohnsen typ. Jag tänkte typ inte så mycket, jag tänkte att det kanske var någonting med det och började bli lite såhär orolig, men samtidigt höll jag på att somna om flera gånger. Du var ju fortfarande helt nyvaken. Så jag, ja precis, sen så frågade du mig, ja men kan du komma hit? Och då tänkte jag att shit, nu kanske, alltså man kanske måste åka in eller vad som helst liksom. Nu har det hänt något. Ja precis, nu har det hänt någonting. Så vi måste kolla upp. Så kom jag dit och sen så mötte jag dig i dörren där och bara, så tog du upp stickan. Stickan, ja. Och det var två streck. Jag var ju simlat. Jag var ju sjukt rätt. Jag var någonstans mitt emellan dröm och att vara vaken. Typ. Så att när jag kommer upp så, jag visste inte om jag fortfarande drömde eller om det var liksom sant. Så man kan ju nästan se det i videon också, att jag är ganska nyvaken. Off. Och, ja. Men sen sakta men säkert börjar jag liksom såklart förstå. Och det börjar sjunka in mer och mer. Ja, precis. Men det är också sjukt att jag ens liksom ställde upp kameran, för jag var jättesåhär, hur ska jag berätta för Robin? Så jag hade egentligen tänkt att men jag vill göra någon sån här kul grej, du vet som folk gör, typ köper en body eller så här, slår in stickan eller något. Men jag var såhär, nej. Alltså jag kommer absolut inte kunna dölja det här. Du kan inte hålla det. Jag bara nej, så det här klippet när jag berättar för Robin, det är ju typ 3 minuter efter klippet. Så det har ju inte sjunkit in för dig alls. Det har ju verkligen inte sjunkit in, så det, jag fulgråter ju genom typ hela klippet. Så jag ställde ju upp telefonen bara i köket och den filmar ut mot hallen och dörren när man kommer ut från badrummet. Men du såg ju inte den, det var ju bra. Ja, nej, alltså det är jämnt så mycket grejer på bordet så jag såg ingenting. Jag bara gick fram dit och bara, hur det var med dig liksom. Vad som hade hänt. Ja, exakt. Ja, för du var ju mer i mindsetet såhär, oj, något har hänt såhär. Hon mår ingen bra. Så, ja, så ni får se lite snippets av den videon här. Det är två streck.
säkert. Alltså det blev typ slängd direkt. Jag kunde inte vänta på att berätta. Jag ville typ göra någon sån kul grej. Jag tror att de bara kan bli falskt negativa. Den där är superpositiv. Alltså, jag skapar. Tulipa. Fan vad sjukt. Det är så coolt att inte ha känt av någonting. Nej. Ja, så det var i alla fall då jag fick reda på allting. Typ 5 minuter senare vad du fick reda på det. Mm. Jag fattar ingenting alls. Alltså det går inte att greppa en sån grej när man liksom precis har vaknat också. Nej, så jag var inte alls beredd på det och jag bara så här, ah, shit, vad sjukt. Nej, men och jag hade väl lite också intalat dig att så här, nej men jag är inte gravid nu, jag känner ingenting. Så här, min mens har ju varit, den är ju sen hela tiden. Ja, så att liksom, exakt. Ingen av oss trodde ju att jag var gravid. Nej, det var så sjukt. Bara. Och så sjukt kul. Är du glad? Som jag frågade i videon. Mm. Jag är jätteglad. Ja, men det var väl egentligen det vi tänkte visa. I nästa video som kommer upp så har vi också filmat när vi har berättat för våra familjer. Så den kommer upp snart. Håll utkik efter den. Missa inte den. Den är rolig. Den är jätterolig faktiskt. Så tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera och gilla den här videon och det kommer massa mer kul. För att nu är jag... Jag känner att jag har fått tillbaka mitt YouTube-sug. Säger man så, det lät skitkonstigt. Jag känner att jag tycker YouTube är jävligt kul, så det kommer komma mycket nu. Mm. Okej, tack för att ni kollade. Hejdå!